Jaha, vad tusan, vad har du gjort sen Globen? Ja. Robin. Eller blev du kvar där? Jag blev, i mitt mindset är jag kvar fortfarande. Ja. Det gäller ju bara att gå in för att vara i Globen liksom. Du känner att du har 13 000 pers runt dig jämt. Alltid. Du vet, när man är i sina mest intima stunder. Alltid publik. Då är det 13 000 pers runt om. Som jublar. Det är jobbigt. Ja, ja. Ta en dusch och sådär. Nej, men... Vad har hänt då? Vad har, alltså lamporna släcks, Idol tar slut. Det måste kännas lite tomt kan jag tänka mig. Jag har inte hunnit känna det ännu riktigt. Alltså det har varit ett väldigt intensivt år trots att man inte stått på alla feta scener liksom nu. Men direkt efter Idol så blev jag upplockad och började jobba med... Eller först släppte jag ju en coverplatta som kom på första plats på albumlistan. Och sen dess har jag skrivit eget material. Okay. Hela tiden. Kontrat med spelningar runt om i landet. Så den andra platsen, den bekom dig ingenting? Alltså nej, alltså inte direkt. Alltså inte rent, nej. Inte musikaliskt? Nej. Nej. Bara lite tråkigt där och då? Ja. Ja men ofta så har det nästan varit mer gynnsamt att komma två än att vinna i Idol, som jag upplevt i alla fall. Ja, alltså jag vet inte. När det gäller Amanda och mig, etta två, så tycker jag att om någon ska bevara det Idolvinsten liksom, så är det ju hon, för att hon har ju en så sjukt unik röst också. Så att jag tror inte det är någon problem om man kommer ett eller två. I alla fall inte vårt år, för alla var så jäkla bra. Har du någon kontakt med de gamla idolerna? Absolut. Hur är det med jag Molly? Jag och Amanda, vi bor ju skitnära. Jag och Molly fortfarande. Är ni ihop? Ja. Kommer här! Det är det bästa jag har hört. Gud vad roligt. Som så här blir jag så här. Hur länge har ni varit tillsammans nu? Sen Idol. Men hur går det för henne då? Går det bra? Hon håller på musikmässigt också då såklart. Absolut. Och jobbar och sliter som alla gör. Ja. Det är ju det är inte direkt räkmacka efter Idol. Nej. Faktiskt. Fast vissa kan tro att det är så. Ja, absolut. Det har man ju märkt liksom så här. Men det är verkligen inte räkmacka. Man får ju brottas för sina idéer. Ja, för där blir ni ju ganska daltade med. Har massa folk som väcker er. Och nu går ni och lägger er upp på scenen reptider. Sen bara, exakt. Jaha. Och nu är det dags för Mello. Det är inget jag kan svara på, tyvärr. Är det sämsta du har? Men om du skulle få frågan då, vi säger så här, om någon skulle fråga dig om du vill vara med, är det en tävling du skulle kunna tänka dig? Ja. Okej, i lika med jag ska vara med. Okay. Vi har bara hört små rykten, vi behöver inte prata om det. Nej, vi behöver inte fördjupa oss i detta överhuvudtaget, Robin. Nej. Vi tror du skulle passa där. Ja, det tror vi också. Eller det tror jag med, menar jag. Det var ju som ni sa innan, att jag var Sveriges nästa Chris Brown. Exakt. Okej, nu ska vi inte... Hörru du, han fick en etta igår, glöm inte det. Nej. Du, han fick en etta. Du är fan så mycket bättre än så. Så efter apa inte det. Nej, det är okej. Nej. Han är ju liksom... Han är ju fierce, alltså. Han är grym. Fierce. Ja, men du vet, lite och du är så gammal nu, Martin, att du inte har koll på det. Ah, fan vad jag trött jag blir på mig själv. Alltså. Vi pluggar in det sen. Nu skäms jag lite inombord faktiskt. Nej, bra, det är dagens ämne. Ja, väldigt lite bara, men väldigt lite. Jag kan känna så att när jag inte förstår och jag inte är med och jag blir lite bortgjord, då kan jag skämmas. Bra. Ja. Nej, det var ingen fara. Men det var bara väldigt lite. Robin, du ska sjunga för oss. Ja. Ja, inte nu, men snart. Jaha.